Jassan! Tjena! Hallå Gyllemannen! Här står vi i sommar, precis bredvid Brittas, mellan Brittas toaletterna. När man börjar en vågsvingkurs som vi kommer köra imorgon, då parkerar man antingen där borta och så traskar man ner hit. Eller så parkerar man bortanför Jons på andra sidan, häng på här. Där borta och så traskar man ner hit och så surfar vi här. Bästa vågorna är här ute, eller hur boys? Jajamän. Kan man hyra SUP? Wing, longboard, vågsurf. All info står här. Är det obemannat så kan man också lösa en bräda. Så är det bara att komma ner. Bästa läget. Gött. Nu drar vi och surfar. Ja.